Här är en video på kolfisken. Och det var ju först tonen F. Och det var så här. F, E, F, E, F, E, F. F, E, F, E, F. Och sen bytte vi på andra raden då till fis. Och då tar vi andra fingret också. Och då blev det fis, E, F.